Masskuldebrev är värdepapper som staten, kommuner, företag och andra sammanslutningar kan ge ut på finansmarknaden. Masskuldebrev är lån. Det är sätt för exempelvis staten att ta lån av allmänheten eller andra intressenter. Vem som helst kan alltså köpa dessa masskuldebrev och investera i till exempel finska staten. Eftersom masskuldebrev är lån så får de som köper masskuldebreven ränta. Därför klassas masskuldebrev som ett ränteobjekt på finansmarknaden. Räntan är oftast låg, men räntan är högre än den ränta du får om du sparar pengar på ett sparkonto i en bank. Masskuldebrev är en långsiktig investering. Det betyder att du oftast investerar dina pengar för minst 2 år eller upp till 20 år. Och oftast investerar du minst 1 000 euro. Om staten, kommunen eller företaget, sammanslutningen, har en stabil ekonomi så kan det här vara ett bra alternativ om du vill ha säkra pengar som du inte behöver oroa dig för. Här ser du några finska statsmasskuldebrev. Och som sagt är dessa långsiktiga investeringar, så man ska inte stirra sig blind på den negativa utvecklingen. Men det är förstås bra att fundera igenom var man vill satsa sina pengar. Här ser du den vinst du får, och den är ju klart högre än räntan du får på ett sparkonto.